Jag grundade NitroCut med en idé om en kemisk process som skulle kunna lösa klimatproblemen med gödselindustrin. Och samtidigt behålla en kostnadseffektivitet och en hög nivå av lönsamhet i den här industrin. Sen jag startade bolaget så har vi utvecklat tekniken i olika steg. Och idag är vi på pilotskala. Men innan vi går in på det så tänkte jag börja med att berätta om en stor nyhet för oss och för Sverige. Det är nämligen så att det är nästan 2 decennier sedan som man stängde den sista produktionen av kvävemineralgödsel i Sverige. Och nu har NitroCut precis producerat sin första svensktillverkade batch av kvävegödselmedel som precis är på väg ut i fältförsök. Här har vi ett litet prov på den batchen. Och det här är en stor milstolpe, inte bara för NitroCut utan även för Sverige. Det är alltså nästan 2 decennier sedan vi hade en sån här produktion. Nu är det visserligen en liten skala på den här produktionen, men vi skalar successivt upp det här hela tiden. Och det här visar också vilken kapacitet Sverige har att utveckla banbrytande tekniker som kan lösa globala problem. Där har vi den. Kvävegödsel är livsviktiga för mänskligheten. Vi hade en liten diskussion här om man verkligen behöver kvävegödselmedlen. Och det är lite grann en filosofisk fråga. Den befolkning som jorden har idag finns tack vare tillgången av kvävegödselmedel, syntetiska kvävegödselmedel. Självklart ska man absolut ta vara på de avfallsflöden och cirkulationsflöden som finns. Det är ju en no-brainer, det måste man göra. Men det räcker inte, utan vi måste idag tillverka syntetiska kvävegödselmedel för att kunna försörja jordens befolkning. Det är faktiskt så att utan de här gödselmedlen så skulle idag maten räcka bara till hälften av alla människor på jorden. Och det här är en bransch som har en global omsättning på ungefär 80 miljarder euro, så det är en jättestor industri. Men den är förknippad med ett antal problem. Nej, nu bläddrar jag fel här. Jag måste gå tillbaka. Den är förknippad med ett antal problem och det första är ju klimatproblemet. Det här är en industri som ensam är ansvarig för mer än 2,5% av de globala växthusgasutsläppen. Och det är i storleksordning som den globala flygindustrin. Och det är många som inte vet om det. Ett annat problem som vi har kommit in på här, det är vår självförsörjningsgrad. Vi har ingen självförsörjningsgrad i Sverige överhuvudtaget. På europeisk nivå importerar vi fortfarande, trots kriget i Ukraina, 30% ungefär av gödseln ifrån Ryssland. Det här är en problematik som gör hela livsmedelsindustrin och det europeiska samhället väldigt känsligt. Under den här konflikten och kriget i Ukraina, så under ett par perioder har den europeiska gödselindustrin stängt ner på grund av att man inte bara är beroende av import av gödsel, utan för den europeiska produktionen är man beroende av naturgas som kommer från andra delar av världen och en väldigt stor del kom ifrån Ryssland. Under den här perioden var man tvungen att stänga ner den europeiska gödselindustrin med följden att priserna på kvävegödsel steg med en faktor 4. Under perioder gick det inte att få tag på gödsel. Man visste inte hur det skulle gå. Skulle vi få tillgång till gödsel till växtodlingssäsongen? Europa är en rik region i världen, så vi lyckades till slut bygga snabbt LNG-terminaler för flytande naturgas, så vi kunde importera LNG från Mellanöstern. Vi kunde så sätta igång våra fabriker igen, men till priset av att vi fick köpa jättedyr gödsel som i sin tur hade jättestor påverkan på livsmedelspriserna och är en av källorna till inflationen som vi har haft. Det är många som inte vet om det. En annan baksida då var att det fanns en del av världen som inte kunde betala så här mycket. Och det ledde till jättestora problem med att försörja och jättestora risker för svält. Vår teknik kallar vi för Sunifix, det står för Sustainable Nitrogen Fixation. Vi anser att den här tekniken är en lösning på de här problemen. Det är en unik klimatneutral process för att fixera kväve från luften och göra det tillgängligt för att göra kvävegödsel. Den behöver bara luft, vatten och elektricitet. Den har inga som helst emissioner. Och den drivs av våran unika patenterade plasmaprocess som under tryck oxiderar kvävet från luften med en väldigt hög energieffektivitet. Den här tekniken är också väldigt lämpad för implementering i regional skala, i lite mindre skala än de här jättestora anläggningarna som Lantmännen och Fertiberia jobbar med i norra Sverige. Och dessutom så
fungerar den att använda med variabel effekt, vilket gör den otroligt lämpad för att använda tillsammans med förnybar elektricitet. En liten historisk tillbakablick. Under 1800-talet så använde man guano, jättestora reserver av fågelbajs. Mycket av det importerades från Sydamerika, Argentina och Chile. Som spreds på åkrarna för att odla i lantbruket. De här gick mot sitt slut. De blev uttömda i slutet av 1800-talet. Man behövde desperat hitta möjligheter att producera kvävegödsel syntetiskt. En av metoderna som kom fram, Frank-Caro-metoden har jag inte nämnt här, men Birkeland-Eyde-processen. 1903 Birkeland och Eyde byggde en fabrik i Norge som kunde fixera kväve, också med en plasmaprocess. Redan 1903 som oxiderade kväve från luften för att göra salpetersyra som i sin tur kunde användas för att göra kvävegödsel. Det här var en process som krävde väldigt mycket elektricitet. Så när Haber-Bosch-processen kom och implementerades i stor skala första gången 1914 så blev det tydligt att den skulle ersätta Birkeland och Eyde-processen. Haber-Bosch-processen hade mycket högre energieffektivitet och den drevs med vätgas som enkelt kunde tillverkas ifrån billig naturgas. Tack vare Haber-Bosch-processen har man kunnat öka livsmedelsproduktionen i världen, som har kunnat låta världens befolkning öka samtidigt som svälten i världen har gått ner. Och det är en väldigt stor sak. Vi sticker ut hakan lite grann i NitroCapt och säger att det är vi som har potentialen att ta över stafettpinnen. Det finns ingen annan process som kommer att kunna konkurrera med det som vi håller på att utveckla. En anledning till det är energieffektiviteten. Idag så är kvävegödselindustrin en av de industrier som förbrukar allra mest energi globalt. Den förbrukar mellan 1 och 1,5% av all energi som mänskligheten förbrukar. Och en anledning till det är att Haber-Bosch-processen gör ammoniak. Och ammoniak är en jättebra energibärare. Det har vi fått höra, så att vi kan använda den för olika som bränsle i fartyg och så vidare. Och det är en jättebra grej. Men eftersom den innehåller så mycket energi så krävs det också väldigt mycket energi för att tillverka ammoniak. Och det är det som gör att den här energin förbrukar så mycket, eller industrin förbrukar så mycket energi idag. Men med 100 år på nacken av utveckling och förbättringar har man nått en enastående effektivitet. Så den allra effektivaste varianten av Haber-Bosch-processen, den förbrukar strax under 10 megawattimmar per ton kväve. Men energiinnehållet i ammoniakmolekylen är 7,6. Så man har alltså bara 25% spillvärme i den här processen. Och det är en enastående achievement. Men vår process som vi bygger i en liten kommersiell skala nästa år, den kommer först att förbruka ungefär 20 megawattimmar per ton. Men det är en liten skala. När vi skalar upp den till en stor kommersiell skala som lämpar sig för lantbruk, då kommer den första anläggningen förbruka i storleksordningen 13-15 megawattimmar per ton kväve som vi fixerar från luften. Och då börjar vi närma oss nivåerna hos olika varianter av den fossilbaserade Haber-Bosch-processen. Men då ska vi veta att vi gör inte ammoniak utan vi gör kväveoxid och kvävedioxid. Och kvävedioxiden har en bildningsentalpi, alltså ett energiinnehåll, som är mer än 11 gånger lägre än ammoniaken. Och allt det innebär att vi har jättemycket spillvärme, mer än 95% spillvärme. Och all den spillvärmen är potential. Potential att öka effektiviteten i vår kemiska reaktor så att den förbrukar mindre energi. Och potential att ta den högvärdiga spillvärmen som kommer ut ur vår process och återvinna den och stoppa tillbaka in i processen. Och det gör att vi har ett ambitiöst mål att som nästa mål nå samma nivå av energieffektivitet eller bättre än den bästa fossilbaserade Haber-Bosch-processen i världen. Och därefter att fortsätta neråt i energiförbrukning. Vårt erbjudande är en klimatvänlig lokal produktion i samarbete med lokala, regionala företag som gödselföretag, gödseldistributörer, andra aktörer som är med och vill finansiera och driva den här marknaden. Och det är en industri då som vi kan bygga upp som är helt oberoende av importerade råvaror. Allt som behövs finns lokalt. Det här är en visionsbild över den fullskaliga kommersiella anläggningen som vi tänker oss rulla ut över världen. Det är en anläggning som kräver ungefär 10 megawatt elektricitet och som kan producera gödsel för mellan 50 000 och 80 000 hektar åkermark beroende på hur mycket gödsel man vill lägga per hektar. Och det innebär att 20 sådana här anläggningar skulle kunna försörja hela Sverige med det behov man har av gödsel idag.
Den här tekniken har rönt väldigt mycket uppmärksamhet och intresse kommersiellt och på gödselmarknaden. Och vi har lyckats teckna idag intentionsavtal med 9 stycken framtida kunder som är intresserade att använda den här tekniken i framtiden. Och de här intentionsavtalen, de täcker 33 stycken såna här fullskaliga sådana fabriker i 7 olika länder. Och det här är då ett tecken på vilket oerhört intresse det finns att skapa en självförsörjning och att hitta vägar att minska utsläppen från den här industrin. Vårt största kommersiella samarbete är med det franska lantbrukarägda kooperativa organisationen Vivesia i nordöstra Frankrike. Det är en organisation som lantbrukarna som äger den här organisationen använder mer gödsel än vad vi använder i hela Sverige. Vivesia har väldigt ambitiösa klimatmål. Man har en plan att börja använda våran teknik 2028 med målet att använda den på minst 750 000 hektar åkermark. Och det är som ett led i deras ambitiösa klimatomställning där man ställer om både jordbruksdelarna och de industrier man har i form av kvarnar, mälterier och så vidare. Men det är också ett led i deras strävan att skapa det här självförsörjningen och oberoendet. Att inte behöva hamna i de här situationerna som man har varit i de sista 2 åren. Utan att kunna känna en leveranstrygghet vad som än händer i konfliktzoner runt om i världen. Andra viktiga samarbeten som jag vill nämna är vårt samarbete med Norska Fällesköpet som har tecknat ett förköpsavtal på gödsel med oss för 10 miljoner kronor. Och inte minst det senaste som vi tecknade med Axfood som är ett jätteintressant projekt där Axfood genom sitt intresse av att erbjuda produkter och bröd i butik med lågt kolavtryck och klimatavtryck har skapat en leverantörskedja driven från butikssidan som går ända ner till gårdsnivå där vi kommer att vara gödselleverantör. Och det här är unikt på det sättet att det drivs från butiksnivån och att man har skapat en leverantörskedja som man inte äger utan man har skapat den med andra kommersiella partner. Våra nästa steg är att fortsätta skala upp vår teknik. Det här är en 3D-CAD-bild på vår småskaliga kommersiella anläggning som vi kommer att lansera under 2026. Och den kommer att kunna producera gödsel för några tusen hektar. Och samtidigt pågår dialogerna med våra partner, våra framtida kunder. Där vi ger dem möjlighet att sätta sig in i detaljerna för vår teknik och göra dem redo för implementeringen av tekniken och utvärdera den för att vara beredda att fatta beslut om den när den tidpunkten kommer, när den är prövad i rätt skala. Vi välkomnar också myndigheter och organisationer i Sverige som arbetar med att bygga upp den här självförsörjningen och resiliensen i Sverige. Vi vill gärna ha en dialog med er om hur vi kan hjälpas åt att bygga upp en självförsörjning på kvävegödsel i Sverige. Tack så mycket. Ja, Gustav, det här var ju superspännande. Då är man ju lite nyfiken på vad det är hemma hos dig själv du var ute och spred ut den här gödseln igår då. Nej, det var det faktiskt inte. Okay. Men det kommer nog snart. Det kommer, ja just det. Ja. Det är väl självförsörjning om något. Ja, verkligen. Ja, men om du målar bilden här lite ytterligare, för vad heter det? Ni har en pilot nu och det här är liksom nästa steg för nästa år. Precis. Och så tar man kliven och stegen därifrån. Exakt. Och hur länge har ni varit ute på den här resan och vad har ni lärt er så här långt? Och hur har omgivningen spelat in här? Alltså det är klart att det här geopolitiska landskapet har varit viktigt för oss för att förstå hur otroligt viktigt det här är. Det här är ingenting som vi kan fortsätta att lösa genom global trade och fortsätta att känna trygghet, utan vi har själva förstått hur otroligt viktigt det här är för våra kunder. Vi pratade med en kund i Frankrike där jag försökte förklara att vi kommer kunna erbjuda dem en teknik som kan göra det möjligt för dem att öka sina marginaler. Varpå svaret var: vi struntar i marginaler. Ge oss bara gödsel. Det fanns ingen gödsel att få tag på. Och det är den verkligheten som vi riskerar att hamna i när vi gör oss beroende av diktaturer och turbulenta produktionszoner i världen. Just det. Ja. Tack så jättemycket, Gustav. Tack.